Du, hur går det med Novaterm? Det är klart. Tisdag. Inbokat. Kan du skicka över materialet till Erik, är du snäll, så tar han hand om det mötet. Ja, om du är okej med det alltså. Toppen. Men är det så konstigt att man vill träffa sin dotter en gång? Nej, men om du var så engagerad i att ses så hade du kunnat hälsa på mig. Jonas Dahlqvist. Killen som aldrig flyttar hemifrån. Kör du epa-traktor fortfarande då, eller? Vadå, helt ärligt, känner inte du att du bara vill bort? Du kan inte påstå att det är jättekul att gå grannar med en massa får och kor och någon nedlagd industri. Jag förstår att man vill iväg och att den lilla hemorten kan kännas som ett jävla lockföre. Att man bara vill slita sig loss. Men jag tror också att många skulle må bra av att sakta ner och fundera på vad de egentligen vill. Vad är de mår bra av på riktigt. Fint väder idag. Ja. Men det kunde ju ha varit bättre.